hörrni, nu är det jubileum. Och nu är det så här, jag har tagit på mig högtidsdräkt. Det här kallas på franska toque. Det är kockmössan som man har. Och den har funnits i alla tider, den här kockmössan man ska ha. Man ska se ut så här när man lagar mat. Och speciellt då idag, för idag är det nämligen Skötunga Walewska som ska lagas. Som jag har lovat er. När vi fick 75 000 tittare så skulle vi lova att laga det. Vi är 78 000 nu. Så nu så ska vi köra igång med en riktig Skötunga Walewska. Jag får ta på fantastiskt fin hummer här. Honhummer. Som är full med korall, rommen, innan rommen går ut och lägger sig under skalet där. Och det gör att man får sån fantastiskt fin färg på hummersåsen. Jag har gjort i ordning lite små grejer här, missa en plats. Lite egen kokt fiskfond som jag ska ha till såsen och det sen. Här duger inte vilket vin som helst. Här har vi en Petit Chablis som jag ska ha. Smaksätta med. Och så vill jag hälsa alla nya tittare också välkomna till. För nu ska det bli åka av här i köket. Jag älskar att laga den här typen av mat. Och jag jobbade en gång på, jag var chef på en restaurang som heter Henriksberg. Jag var väldigt ung, jag var 23 år gammal. Och där var det stora specialiteten. Det var ju Skötunga Walewska. På den tiden så gjorde man stora fat. Man garnerade med hummerbåtar och så vidare. Det ska vi inte göra idag. Men smaken kommer att bli fantastiskt. Jag kommer att madera, konjak. Och det kommer att ta lite tid, men det får du göra. Jag ska till och med visa er hur man gör med skötungan. Hur man flår skötunga. Vilket är idag, det är inte många som vet det. För att idag kommer allt sånt här förberett. Men på den tiden jag jobbade på Henriksberg, då var det två äldre damer, fiskmadammer, som satt nere i fiskkällan och rensade all fisk som kom lådavis, ungefär så här mycket, som halva bänken är så här högt, ungefär 1,5 kubik fisk och skaldjur varje dag kom det, som damerna tog hand om och gjorde i ordning och förädlade. Och vi kunde kanske haft, ja, kommer jag haft 100 lunch som åt skötungan, piggvar. Och så var det kanske 100 till som åt någonting annat. Men skötunga och piggvar var, det var ju den jättestora grejen. På den tiden serverade man inte torsk och sånt på finrestaurang. Utan det var skötunga och piggvar. Och representationen var ju enorm. Det stod limousinerna på rad utanför Stigbergsliden som det hette. Och ja, jag tror jag sätter igång. Börja med att flå skötungan. Jag har gjort i ordning här ett fat så här. Som jag ska ha. Det ska gå in i ugnen. Och då har jag schalottenlök. Ska vi ha. Jag ska hälla lite fiskfond i. Lite lagom så här. Det här kommer att användas sen till såsen. Jag ska ta chablin. Så här. Inte för mycket. Så där lagom. Så ska det vara. Har jag förberett det där. Salta gör jag sen. Men innan jag gör allt detta så ska vi göra ordning duchessen, potatisen, som ni vet man ska spritsa så vackert runt fatet. Så jag ska be, och det är nykokt fin potatis här, jag ska be min assistent, det har ju alla köksmästare, assistenter, och pressa den potatisen. Så där, nu har jag fått tillbaka min pressade potatis här, så att, och jag har siktat lite vitpeppar. För nu är det ju är filir här nu va? Så, muskot, gammal fin. Tar jag i pepparen här. Och muskoten, jag vill smaka på och se om det är något salt i det här också. Jag vill se här. Det räcker. 4 äggulor tar vi i. Och så ska vi ta olja. Jag har lite grann vanlig olja där. Jag tar den till att följa med. Så. En smörklick ska vi ta. Och då har jag tagit i 4 äggulor, en rejäl smörklick och olja. Och smaksatt den med peppar och salt. Så där. Då tar jag av med mössan nu. Nu har ni sett
hur en riktig köksmästare såg ut förr i världen. När man då ska flå så gör jag så här. Att jag skär av lite grann på stjärten. Drar lite grann så här. Med kniven så här. Så jag får upp skinnet. Och så in med fingrarna. Och så drar man ordentligt. Det här stod damerna och gjorde då. Titta. Så. Och så skär man av här. Inte riktigt ända ner. Och så viker man över. Nu för tiden så finns det ju maskiner som man, där man flår sjötunga, piggvar och spätta och allting sånt. Så det går ju hur lätt som helst nu för tiden. Men förr i världen så stod de så här och flådde fisk. Det var så som det var. Fick man stå så här. Men det är vackert, sjötunga. En sån fisk. Så där. Då täcker vi med smörpapper. Så här. Så, och så in i ugnen. På svag värme så kokar vi dem hela. Och filerar dem efteråt sen. Och blir väldigt snygga portioner. Så där. Jättefin duchess. Gul och vacker. Mm. Det ska ni tänka på när ni gör sån här duchess. Att ni inte har för mycket. Det får inte vara några klumpar i. Det måste vara bra potatis. Så att man verkligen ger den tid när man lagar den. Och jag har två olika tyllar i här. Detta är en stjärntyll. Det behöver jag inte ha mer än så. Där ska jag göra lite små fina rosor av det. Lägga den där på. Och sen har jag den här. Där jag har en rund tyll. Det var väldigt noga på Henriksberg när vi gjorde detta. Att man skulle ha rund tyll. Så, nu ska jag gå på hummern. Den här hummern är då, som vi kallar glaskokt. Den är alltså bara kokt några minuter. Titta så fint. Och så, för då släpper den så här fint. Så, titta. Så vacker klo. Lägger vi den där. Ska vi ha så garnityr sen. Sen ska jag göra så här. Att jag ska krossa mina hummerskal. Så jag krossar det i morten här. Här fick vi en jättefin stjärt. Och i och med att jag har glaskokat den här så släpper den så fint här. Det är det som är grejen. Så kan jag titta här. Inga inälver, eller ingen tarm, ingenting. Lägger vi den där. Det går i där. Ska vi sätta smak på såsen med det. Sen. Det var de här skalen. Som man byggde hummerbåtar med först. Man satte upp de här som segel så här. Det är ju jättefint. Och så byggde man då. Ihop det här. Nu kommer vi till det här. Som är så värdefullt. Korallen, det är det här gröna som jag har här nu. Och det smakar otroligt mycket hummer. Det lägger jag där i. För att det kommer sen att bli det som ger den här såsen så god smak och så vacker färg. Här är en annan sak, här sitter magsäcken. Den vill vi inte ha, så den tar vi bort. Så där. Så kan vi tänka oss att vi kanske skulle vilja ha lite garnityr här i duchessen. Ah, jag tror vi hoppar över det. Ah, kan vi ju ta. Så var det förr. Det kan vara ganska roligt att se. Kör jag det så, som garnityr. Det ska i där. Och det här skär jag då ner lite grann i bitar så här. Så ska jag krossa det sen. Och ur det här kommer den här fantastiska hummersåsen. Det är så här också ska ni veta att det finns ju olika versioner hur man ska laga walewska. Och det finns faktiskt olika. Var kommer den ifrån walewskan? Ja,
Då har jag läst på, det här är viktigt det här programmet. Och det är alltså det var inte Napoleons älskarinna, utan det är Napoleons sons älskarinna, sägs det, som har gett namn till den här rätten. Om det nu är sant eller inte. Jag hoppas det, att det är så. Då ska vi se. Sen finns det då varianter på det här. Det finns då de som säger att ja, det ska inte vara hummersås till det här, utan det ska vara hummersmör när man gör den här. Nu är det så här att jag kan väl hålla med i viss mån, men jag tycker att det är roligare att göra den så här med hummersås. Därför att det blir så otroligt gott. Nu kan inte ni få smaka på det, men jag garanterar er att det här kommer att bli hur gott som helst. Nu ska jag fräsa grönsakerna här. Jag gör lite selleri, morötter, lök. Det ska vara lite tomat, puré i. Sparris, som det står här. Det har jag hittat på själv. Det finns inte med i något. Men, vadå? På den tiden fanns det inte sparris när som helst. Utan då fick man köra det med champinjoner, hummer och tryffel. Tryffel har jag. Det ska vi ha. Champinjoner har jag. Så det kommer vi ha och rikligt med hummer som sagt var och lite sparris kan man väl ha. Det bara gör det ändå vackrare. Så det här är då med andra ord kan vi säga det är min eller Göteborgs idé om hur man gör en skötunga valeska. Då ska jag fräsa det här. Lite grann. Så. Får lite god smak. Ska jag ta och krossa. Japp! Skalen här. Så vi fräsa dem också. När jag äter räkor hemma. Kanske en gång i veckan då. Käkar mycket räkor. Det är gott på fredagar. Åker ner och köper goda räkor. Då brukar jag spara de skalen. Och kokar ungefär samma sås, samma avkok på räkskalen. Fryser in och silar upp det, fryser in. Och då har jag det, kan jag plocka fram. Faktiskt frysen ganska full och sånt här. Så finns det de som säger att man ska rosta de här skalen. Ja, det stämmer. Säkert. Det kan det absolut vara. Men man ska absolut inte göra det med gamla hummerskal. Jag tänker en sån där mortel. Det väger 12 kilo alltså. Ganska tung det där. Så tar vi lite klick tomatpuré också. Så är den på gång. Så får vi titta på skötungan så inte den går för länge. Finns ett trick här ska ni veta. Ja, det är när. Ja, ja visst. När de delar sig fram i snittet där ska jag visa sen. Då är den färdig och då ska jag filea den när de är färdigkokta på benen så jag får och så lägger jag ihop dem så det ser ut som en hel sjötunga. Då tänkte jag ska ta i lite grann, lite grann paprikapulver också. Fiskbuljong, egen kokad fiskbuljong tar vi. Så där. Då är det igång här. Kokeriet. Då ska jag ta och koka lite sparris. Jag ska blanchera den lite grann så den blir lite mjuk va. Så jag tog lite fiskkvarn där och satte på. Det blir fint. Nu ska vi spritsa potatismos. Duchesse som det heter. Då har jag alltså en rund tyll som ni ser här. Och då börjar vi med att jag kör lite grann. Så här. Så där är liksom en liten matta så där för man ska ha så. Lite så det är runt och fint. Här blir för två personer. Så där så ska vi snygga till det där. Då har jag nämligen gjort så här att jag har lagt en liten trasa under där våt för det ska ligga still. Så var det på Henningsberg, förstår ni. Jag spritsade fiskgratängsfat.
Och det här kan vi spara på, för det kan vi, servera vid sidan om sen. Apar som det heter. Så ja. Då är sjötungan på G. Då är det så här. Ni ser här, det har spruckit här. Det innebär att sjötungan är färdig. Då lyfter vi upp det här. Och då är det så här, ska ni veta. Att det som ligger i botten här nu, det är guld. Då så, då ska vi filea upp de här. Ser ni så fint de fileas? Hur kan man koka det här? Naturligtvis kan man koka vanliga filéer. Men det blir inte samma sak, för då ska man vika dem och så vidare. De här tänker jag nu lägga upp sen på fatet. Så det ser ut som en helt urbenad fisk. Så här ligger det sen. Så. Det gäller bara att få bort alla benen här, va? Det tar lite tid, men är det färdigt så är det färdigt. Så. Så där. Det var en portion. Sjötunga. Det blir så vackert när man gör så där. Så där, då ska vi titta på våran gratängfat här, om det har fått lite färg. Det ska nämligen göra så här, man ska ge det lite grundfärg. Så, och sen så ska det in i ugnen igen sen med fisken på. Gör vi så, sätter den där. Och så lägger jag fisken här. De här fina hela sjötungorna så här. Så ska det se ut. Så. Och så så. Så, då har vi kommit så långt. Då ska vi ha sås på det där sen. Förr gjorde man så här. Att man hade då sicilierade champinjoner så här. Men jag tycker champinjonen för mig, det är den minst attraktiva garnityret just nu. Man hade ju nästan aldrig riktigt truffel på den tiden. Så jag kokar lite champinjonskivor här och garnerar med. Så har ju sparrisen kommit till istället, så det blir bra. Så där, då ska vi koka såsen färdig. Då ska jag ta den här guldet som jag kallar det för och hälla på. Där. Nu ska det här koka ihop. Det är den stora grejen. Nu är det färdigt. Nu ska såsen koka ihop här. Och så ska vi koka ner grädden också. Och då har jag satt på en kastrull här. Jag ska koka ner grädden här också nu. Så att det blir crème double. Då är det jättefin smak. Och det här ska också reducera nu. Så det ska koka ihop bara. Använder inga mjöl. Sen ska jag montera den här såsen med lite lätt vispad grädde sen också. Så att den gratinerar så vackert. Och sen är det färdigt. Ska vi bara lägga upp. Då ska jag ta lite sprit i det här också. Så jag tar lite madeira. Så där. Och lite konjak. Och det är det så här att madeira och konjak i kombination, enligt mig då, och några andra, förhöjer smaken på hubbersåsen. Nu häller jag i grädden också, får den koka med där. Så. Och det här ska jag köra i sen också, korajen som det heter. Så där, då har vi kommit så långt. Så nu är det dags att sila såsen. Jag vill se här så. Det doftar gott. Hummer. Så. Så. Vi kokar ner den lite grann till. Då har vi silat den. Nu ska jag montera i det här korajen här också. Så ska ni få se lite göteborgsk trolldom. Och så lägger vi den här korajen där. Så blir såsen ändå röda. Titta! Har ni sett? Det blev riktigt rött. Det var lite skillnad, va? Picken är så röd och fin. Och smaken är då enorm alltså. Så, det här. Så. Monterar vi lite grädde.
det lätt vispa grädde. Så. Det här blir bra. Vispar vi ut den försiktigt. Så. Så där. Så ska vi ta på såsen här. Så där. Har vi lite grann över sen också. Jag vill göra någonting annat gott. Vi sprutar lite grann så gör vi hummersoppa på det. Ska vi öppna ugnsluckan. Och så ska vi gratinera. Så. Så där. Det blir fint. Så under tiden då så värmer jag på mina garnityrer lite grann. Bara lätt. Det är viktigt att det inte går för länge. Så att hummer blir seg. Bara puttra upp lite grann så är det färdigt. Och det andra står där. Och tryffeln har jag där. Och då stänger vi av den där. Det är färdigt nu. Får det gå på eftervärme. Ska vi gå och titta på fatet. Ja, det kommer så grant. Nu ska vi den här låta gå då en liten stund till. Den får gratinera så den får sån där gyllenfin färg ovanpå. Förr så använder man ost ibland också till det här, men det behövs inte. Det ska man inte ha på det här, utan jag vill hellre ha det så här. En annan sak som man också serverade till det, när man gjorde Walewska, det var ju att man hade floronger, alltså små smördegsbåtar. Men jag tycker inte jag att man behöver ha i och för sig. Jag tycker det är bättre att ha det så här faktiskt. Tryffeln gör ju väldigt mycket. Så där, då ska vi se. Nu tror jag att jubileumsvalevskan är på G här. Jajamensan. Har den fått lite färg. Det gäller inte att tappa det här, vet du. Det är jubileumskock. Man fastar i någonting här. Så. Då ska vi garnera. Hummer där. Så. Och där. Så. Så. Så ska vi ha en liten sparris. Det kan vi lägga så. Det blev bara en sparris idag. Det var inte så lätt att få plats med alltihopa. Och så lägger vi champinjonerna där. Vill ni ha fatet med hummern på? Ja, gör vi. Är det jubileum så är det. Titta. Sätter vi den där. Och så kommer det tryffel. Förr i världen. Då gjorde man så här. Då hade man en skiva tryffel. Men jag tycker det är mycket roligare att hyvla på lite tryffel så här. Det smakar mycket mer. Så där. Så mina vänner, då har vi gjort Skötunga Walewska på färsk hummer, levande hummer och riktigt god hummersås, pommes de chaise, lite hyvlad tryffel och rejält med hummergarnityr, va? Så att jag tackar för detta, uppmärksamheten här, att ni har varit med och tittat när jag har lagat den här. Det är rätt som ligger mig väldigt nära om hjärtat. En riktig Skötunga Walewska. Och med Göteborgsvarianten då, med hummersås. Jag tycker den är godast. Det är inget snack om det. Så jag hoppas vi ses snart igen, så att fortsätt prenumerera. Så kommer det några sådana här prakträtter rätt vad det är. Tack för idag. Tack.